kommer tror jag. Tjejerna? Ja. Shit, kolla. Tjena. Kolla. Vi tar dem av sig. Kom, de springer ner. Vi springer ner. Vi springer ner. Kom. Damian, oh. Jävlar, du vet ju. Men Tor! Fan! De drar ju nu. Vadå? Men jävla plant, vi hade ju värsta chansen här. Ja. Oh. Sorry. Fan, jävla klant. Jag kan inte snuska. Lays. Las perfectas con mucho el más fuerte quemada. Las patatas fritas auténticas.